Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Här kliver hela laget in upp på scenen på Stora torget i Karlstad. Den 23 februari så firade Karlstad sina OS-guldhjältar från Peking. Laget in har vunnit mängder med medaljer genom åren. 6 EM-guld, 5 VM-guld och nu äntligen det efterlängtade och saknade OS-guldet. Niklas Edins lag har blivit 4 i OS i Vancouver, tagit brons i OS i Sochi och en silvermedalj på OS i Pyeongchang. OS i Peking blir deras stora triumf där de kunde bärga guldmedaljen i finalen mot Storbritannien. Laget består av skipper Niklas Edin, ettan Kristoffer Sundgren, tvåan Rasmus Vranå, trean Oskar Eriksson och reserven Daniel Magnusson med coach Fredrik Lindberg. När under finalen känner du att ni har övertaget och när vågar du bara tro att ni kommer vinna guldet? Efter omgång två. Oj, det var kaxigt. Va? Nej, men det är så små marginaler och vi sa det att vi behöver göra en bra start. De börjar med hammaren, vilket är ett momentum. Du får berätta vad hammaren är, tror jag. Ja, det är sista stenen i första omgången. Det är en som server i tennis. Man ligger lite i överläge kanske. Men sen så då tvingar vi på dem en poäng i första omgången. Och sen tar vi en tvåa i andra omgången. Vilket gör att då har vi skiftat det momentet som de hade lite över till oss. Sen är det en nyckel i tredje omgången, så efter det så känner jag att nu har vi momentet så kan vi bara fortsätta spela som jag vet att vi kan, då kommer vi vinna. Jag hörde nämligen dig prata om att du inte var så nervös under finalen, stämmer det verkligen? Ja, alltså jag sa att jag var mer nervös under semifinalen. Då kändes det som att då spelade vi mycket, mycket bättre än våra motståndare. I finalen så kände jag att vi sa att vi skulle gå in och göra en himla bra match. Och det gjorde vi. Så i slutet av finalen så kände jag mig att vi har momentumet. De spelar så himla bra och jag är nöjd och stolt över lagets insats. Oavsett om vi vinner eller förlorar. Så då satt jag mer och njöt och bara kände att det här kommer gå vägen. Det är upplagt för det. Historien är liksom 4, 3, 2. Det kan inte bli 2 igen. Så att det var bara upplagt för att vi skulle vinna. Kunde du inte ha skänkt lite av det här till Daniel som höll på att gå i bitar av nervositet? Jag tror att jag skänkte kanske bort min nervositet till honom så att han hade energi nog att rita sina båtar. Nu har ni ju vunnit allt. Det mesta har ni dessutom vunnit flera gånger. Och jag pratade lite grann med Kicke innan om att det är en sak att bli bäst och sen en annan sak att hålla sig bäst. Nu har ni gjort det så länge. 5 VM-guld, alla OS-medaljer som går att få. Vad är det som driver er? Ja, jag fick ett grattis av min kusin efteråt som sa, nu har du ju vunnit allt, förutom EM-brons. Så att, nu sätter vi upp nya mål, nu går vi för EM-brons. Hur känns det? Fantastiskt. Vi har gjort en ganska lång resa som nu kröns av ett OS-guld. Och det kommer ta sin tid tror jag, innan vi fattar fullt vad vi har gjort för någonting. Men just nu väldigt mycket glädje och framförallt när man blir firade på det här sättet så inser vi att vi har gjort någonting väldigt stort. Hade du förväntat dig det här? Ja, vi har ju hoppats på det i många år. Vi har siktat mot OS-guld väldigt länge som det känns. Men sen är det väldigt tufft att gå 4 år. Alla måste vara skadefria, gjort väldigt bra saker både individuellt och som lag. Och sen måste man få allt att stämma under den här veckan också då alla andra också är formtoppade och spelar väldigt bra. Ja, det är klart att vi visste att det skulle bli väldigt tufft i år igen. Men hade vi inte vunnit den här gången, då hade det känts väldigt tungt. Vad gick genom hjärnan på dig när det gick till skiljeomgången? Ja, men när det gick till skilje så kände vi att vi hade väldigt, väldigt bra chans. Det var nog snarare kanske i 10:e där. Om de tar 2 så är ju matchen över. Så att
gick vi ju stenhårt för att få just skilje och kom ut i skilje med för våra sista sten, då har vi väldigt, väldigt höga procent att vinna, så att då kändes det väldigt bra, även om får man lägga den där sista stenen, då vet man ju att det är väldigt små marginaler, och går den fel, ja, då skulle det vara bland det tyngsta man är med om, tror jag, i en idrottskarriär. Vad finns det fler för mål nu då? Men vi har ju ganska många år kvar, tror jag, på liksom elitnivå om vi vill det. Så att det handlar väl snarare om motivation och så där kan vara uppe. Då tror jag att vi vill vinna mer av alla sorters medaljer och fler tävlingar utanför också. Men jag tror att det handlar mycket om att liksom, hitta glädjen i spelet. Om man ska satsa i 4 år till, så är det en lång period. Så det får inte vara bara liksom, resultatbaserat, utan verkligen hitta tävlingar som är roliga att spela. Sätta mål som vi själva känner är väldigt roliga och jaga också, så att de här 4 åren i så fall blir väldigt, väldigt roliga och bara njuta av curling också, som vi spelar för att det är väldigt roligt. Hörde du så att ni saknar ett EM-brons? Ja, precis. Vi har ju vunnit allt utom ett EM-brons, har vi hört. Så att, vi får väl jaga det också då, kanske. Men nej, men vi gillar guld lite bättre, så att, vi kommer nog gå för de ädlaste valörerna så länge vi kan. Stort grattis. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.